Varför ska regler för svensk medborgarskap skärpas? Därför att det svenska medborgarskapet har ju varit någonting som man nästan har kunnat få utan att leva upp till någonting överhuvudtaget. Utan det handlar bara om hur många år man har bott här. Det tycker vi är fel. Det ska betyda någonting att vara svensk medborgare. Man ska förtjäna det. Man måste uppnå det genom att till exempel avlägga prov i språk och samhällskunskap och sådana saker. På partiledardebatten skulle man räcka upp handen om man tyckte att det är bra att Sverige är ett mångkulturellt land. Och du var den enda som inte räckte upp handen. Varför då? Därför att den här strävan efter ett mångkulturellt samhälle, det är ju den vi ser nu effekterna av. Det vill säga segregationen och gängskjutningarna, splittringen, klanvälde, allt det där som vi har varnat för i så många år. Det är precis det som blev verklighet. Jag tycker det var ganska tydligt också när de andra sen skulle förklara vad de menar med mångkultur, så var det ju man kan äta viss mat och alla är lika värda och sådana saker, men det är inte alls det handlar om, utan det handlar om ett samhällssystem som man har medvetet byggt och som blev fel. Var det svårt att övertyga de andra partierna att sänka reduktionsplikten så att vi har råd att åka bil i Sverige? Nej, men det blev valrörelsen hamnade ju där att alla maktskiftespartier åtminstone ville gå i den riktningen till slut. Vi var ju först, vi röstade ju emot reduktionsplikten när den infördes en gång i tiden och sen har vi drivit på och visat att det här måste ske. Så när det väl stod, när vi stod inför fullbordat faktum att det här måste ske, då var det inte särskilt svårt. Däremot så har vi sen haft en ganska tuff debatt om var den här miniminivån ligger någonstans. Men nu gör vi det som vi lovade väljarna, 5-6%. Och det är en bra början. Vad vill SD göra för att göra skolan bra för Sveriges elever? Många saker, men det jag tror har saknats under lång tid är ju dels lärare som får vara lärare och hålla ordning i klassrummet, undervisa eleverna. Säga åt de elever som inte sköter sig, skicka ut elever som inte sköter sig i klassrummet så man kan få ordning och reda i klassrummet. Det tror jag är viktiga saker för att de som är elever ska få studiero, för att de som är lärare ska få en vettig arbetsmiljö. Sen finns det massa annat också att göra, men just ordning och reda tror jag är en av de allra viktigaste sakerna. Vad är viktigast att genomföra innan nästa riksdagsval? Många saker. Men jag tror det vi har investerat mest i som parti, det är ju migrationspolitiken och det som vi nu har lyckats få in i Tidöavtalet, att asyllagstiftningen den ska anpassas till EUs absoluta miniminivå. Så att vi får ner asylinvandringen så lågt som det bara går utan att bryta mot internationell lagstiftning. Det kommer i praktiken att betyda att asylinvandringen till Sverige från länder där Sverige inte är omedelbart närområde, den kommer mer eller mindre upphöra. Och det tycker jag är väldigt bra. Det tror jag att våra väljare är väldigt nöjda med när det blir infört. Hur tror du att Sverige ser ut om 10 år? Jag tror inte att det hinner förändras så mycket på 10 år. Nu har jag varit partiledare i 18 år och 2 dagar. Det är ganska lång tid i en människas liv naturligtvis. Men i politiken så är 10 år eller 20 år för den delen inte särskilt lång tid. Det hinner inte hända så mycket. Så jag tror inte Sverige har förändrats jättemycket. Det jag tror och hoppas och är övertygad om till och med, det är att vi har börjat vända skutan. Att vi är på väg i rätt riktning, bort från den här gängkriminaliteten, bort från daltandet med brottslingar, bort från den här kravlösa integrationspolitiken. Allt det där som vi har gjort fel nu i decennier, att vi har börjat göra rätt istället, det tror jag vi har börjat med om 10 år. Vad innebär kravbaserad integration? Att man ställer krav på de som kommer hit. Det är inte ditt eller mitt ansvar att människor som kommer hit ska bli en del av det svenska samhället i första hand. Utan det är ett eget ansvar som man har som individ. Och då måste man ta det ansvaret om man vill bli en del av samhället. Man kan inte förvänta sig att man ska kunna bara sätta sin fot i Sverige och sen få tillgång till hela välfärden och alla bidrag och allt det där. Utan det måste man förtjäna. Man måste kvalificera sig för det. Det är det vi menar och det är det som har gått fel. Vi har haft en väldigt stor invandring, det i sig är fel. Men vi har också haft en totalt kravlös integrationspolitik. Eller allmänt inte ställt krav på de som har kommit. Och då har det också gått väldigt fel. Nu har vi lite mer personliga frågor. Har du någon förebild? I så fall vem? Mina föräldrar är mina förebilder. Det tycker jag att det är ganska okontroversiellt så. När man brukar prata om politiska förebilder och sånt så brukar jag inte... Jag vill inte ha sådana, för så fort man nämner en sån då måste man ta ansvar för allt som den personen har sagt och gjort, och jag känner inte att jag är beredd att göra det. Det är klart att det finns massa personer som har gjort massa gott i världen och sådär som man kan inspireras av. Men förebilder, det räcker med föräldrarna, tycker jag. Mamma och pappa. Jimmy, man ser ofta att du har lite ovanliga, lite glada strumpor. Varför då? Det finns praktiska skäl.
Det är mycket lättare att sortera dem när man har tvättat. Jag hatar så här svarta strumpor, sen är det vissa som blir blekta och vissa blir inte det, och sen är det olika storlekar på dem. Så här. Så jag har kastat alla svarta strumpor och har bara färgglada, roliga strumpor. Sen blir det ju lite, det är lite roligare också. Man blir lite glad när man har gladstrumpor på sig helt enkelt. Får vi se vad du har för strumpor idag? Oj, idag kan man inte så. Ja, men idag är det någon, det är broccoli på dem idag. Ja. Titta, fint. Ja. Om du bjuder hem några vänner, vad lagar du då? Gärna någon sån här långkok. Gulasch har det blivit väldigt mycket på senare tid här. I olika varianter då. Men att man går till affären eller till slaktaren eller vad det nu kan vara, så köper man ett fett köttstycke, typ högrev eller någonting. Och sen så får jag och katterna hjälpas åt och putsa det och ta bort lite de här stora fettdelarna. Katterna äter gärna upp det. Och sen så koka typ en hel dag. Och sen på kvällen så äter man och det blir så förbannat gott. Vad har du för katter? Jag har tre stycken. Vad har jag nu? Jag har tre katter nu. Jag har Sparris, hon är äldst. Hon är 12. Hittekatt. Faktiskt omskriven i pressen till och med. Förr i tiden, hon var ganska illa tilltygad när vi tog över henne en gång i tiden där. Sen har jag Sture som också är en hittekatt eller sån här övergiven stackare. Han är 10 eller 11, något sånt. Stor, bastant kar. Och nu har vi också Takis som är, han är ett halvår gammal bara. Och han är inte en hittekatt, men han är också någon sån här blandraskatt, huskatt av något slag. Väldigt sällskaplig och trevlig. Vad gör du när du tar det lugnt? Då tar jag det lugnt. Nej, men det är också en humörfråga. Men det är rätt skönt när man kommer hem från, när man är i Stockholm i veckorna, 3-4 dagar i alla fall. Och så kommer man hem och det första jag gör då, det är att försöka få av mig så mycket kläder som möjligt. För det är liksom, då är man hemma. Och sen kanske på med någon pyjamas eller någon så här mysdress eller något. Och sen soffan en stund framför någon hjärndöd tv-serie eller något sånt där. Det är ett sätt att ta det lugnt. Ett annat sätt kan ju vara till exempel att spela golf, som jag inte har gjort på ett år. Men som jag gärna skulle vilja göra om jag fick tid. Eller som jag håller på med nu, då snickra lite i trädgården och sådär. Det är också ett sätt att koppla av. Ja, förhoppningsvis hinner du i år. Valrörelsen var ju förra året. Ja, men att mycket att ta igen nu känner jag på det planet och det tänker jag göra också. Försöka hålla, ha sammanhållen ledighet nu, i alla fall de här lagstadgade 5 veckorna som folk som inte håller på med det jag gör, de har ändå rätt till det. Sen är det inte alla som får det ändå och det är beklagligt och sådär. Men jag ska ändå försöka vara sammanhängande ledig under sommaren här. Låter bra. Jimmy, du har varit partiledare i 18 år. Vad får du att fortfarande orka och brinna för det du gör? Ja, men det går ju framåt hela tiden. Det är väl så man måste se det. Jag tror inte det hade varit lika lätt kanske att ladda om nu om vi hade gjort ett dåligt val. Om det inte hade blivit maktskifte och vi inte hade något inflytande så här över politiken. Så att allting hade varit som det har varit nu då i förra 12 åren i riksdagen. Jag säger inte att jag hade hoppat av då, men jag tror att det hade varit mycket svårare att liksom motivera sig själv. Nu går det ju framåt. Nu får vi ju göra det där som vi har kämpat för så länge. Vi har ett genuint inflytande över politiken. Det är klart att då vill man ju vara med. Vad är roligast med partiledardebatter? Det är inte särskilt roligt om jag ska vara ärlig. Alltså det är kul i valrörelsen när det är lite så här puls och tempo. Det faktiskt betyder någonting. Men de här debatterna i mellanvalsperioderna, de är ju, jag tror att alla som tittade på den här senaste debatten nu kände att det är jäkla kackel och det är skrikande och det är gapande och ingen tar ansvar för någonting. Och det är inte så kul i studion heller faktiskt. Så att, nej, jag kan inte hitta något speciellt roligt med det. Vad är svårast med en partiledardebatt? Det kan väl kanske vara att komma in i det rätt. Alltså för mycket styrs ju, det ser man kanske inte som tv-tittare, men man känner ju det när man står där, att mycket styrs ju av hur ordet fördelas, när man får ordet. Får man ordet tidigt i en debatt, då kan man bete sig på ett sätt, för då kan man sätta agendan för debatten och provocera de andra. Ibland får man bara prata en gång i slutet av ett ämne och då får man försöka säga det man vill ha sagt istället och sådär. Och det är svårt att liksom navigera i det där exakt tajmingen. Liksom. Hur laddar du upp inför en partiledardebatt? Jag försöker göra så lite som möjligt faktiskt. Jag tror att det är en myt. För mig är det inte så i alla fall. Men många hävdar att jag sitter och läser en hel vecka här nu inför partiledardebatten och så. Jag brukar säga så att det man inte liksom har fattat och lärt sig under alla år man har hållit på, det hinner man ju inte liksom plugga in inför en debatt. Jag har väldigt sällan manus med mig. Jag har ett underlag i min iPad som jag liksom kan ta fram om jag behöver kolla någon uppgift eller sådär. Men annars har jag liksom inga särskilda förberedelser på det sättet, utan jag försöker anpassa mig efter hur debatten liksom låter.
Vad gör man efter en partiledardebatt? Då försöker man varva ner. Och det är inte så lätt, framförallt inte de här som hålls på kvällarna. Alltså man är klar i SVT 10:30, 11:00 på kvällen. Och så ska man hem ofta kanske då, eftersom det oftast är på söndagar, så ska jag ofta kanske då försöka ta mig hem på måndag morgon med tidigt flyg. Och så ligger man och tänker på det och tänker på debatten och adrenalinet pumpar och så det är svårt att komma till ro liksom. Det är väl, ja, det är det man försöker jobba med. Är alla partiledare ovänner efter en debatt? Nej, jag har aldrig varit med om det. Vid något enstaka tillfälle har det hänt att det har varit så här sura miner och sånt. Men jag tror att alla som är där, det är ju ändå en viss press. Framförallt om man inte har, jag har gjort det där jättemånga gånger nu, jag känner inte jättestark press ärligt talat. Men många gör nog det, att man liksom verkligen sätter press på sig själv. Och sen när det är klart och liksom ljuset slocknar i studion, då är det ju ja, så här. Och då brukar folk vara ganska glada och lättare. Och då blir det ganska trevlig stämning faktiskt. Men då kör vi på det. Fan vad bra. Super, tack så mycket. Nu kan man sola lite.